Nu har vi sänkta priser på de här vardagsvarorna. Till exempel svensk kött som hamburgare eller bacon. Dessutom har vi bra priser på ost och yogi. Perfekt för dig som resonerade så här på sjön. Stig, kör inte du på fel sida om styrbordsmärket? Det är enligt sjökortet ska det vara ett grund där borta. Sjökort är för amatörer, nu drar vi på.